Hur gick det här då? Jag har varit och råkat parkera på en sten med Joken. Bokstavligt talat. Nu är det lite som måste fixas med den. Och det är inte så bara den här bilen vi ska visa i dagens avsnitt. Utan vi har en till vinterbil. Vi kommer ha Joken och sen så har Matte skaffat en BMW. Tanken är väl att fixa i ordning dem nu inför besiktning. Så vi kan ut med bilarna. Kanske köra lite is och så med. Det har varit jätteroligt. Det har ju faktiskt kommit snö här i Östergötland, hör och häpna. Alltså det kommer snö varje år men du vet aldrig hur länge den är. Så man får verkligen passa på när det händer. Efter den här stenincidenten igår så har kylan gått. Så det blir att byta den. Och sen även styrservon. Någonting runt styrservo och styrväxel läcker. Så vi måste kolla om du behöver byta styrväxel på den eller om det räcker med att byta styrservopumpen eller om det är någon slang eller någonting. Vi vet inte. Du parkerade... Du satt som fan igår. Det var typ 20 pers. Alltså det gick inte ruckla bort bilen. Vi fick slita bort den. Det går ganska bra men den där stenen ville inte vad jag ville. Här har vi med något som jag måste fixa. Det kanske ni har sett på mitt förra avsnitt att det var ju sjukt mycket rost på den här bilen. Alltså det var så mycket rost så man undrar ju ens om det var lönt att hålla på med. Började själv och greja och hålla på. Sen sa Matte nu är det bara för dig att få ihop den för att nu kommer snön. Så det var bara att kasta på. Så vi har faktiskt byggt ny balja till batteri. Bak med var det. Bak med så är det 2 nya baljor på vardera sida. Ny tröskel på andra sidan. Byggt någon ny lösning av domkraftsinfästning och lite sånt. Den här bilen ska användas och man ska inte vara rädd. Det är ju inte så att den har gått senaste på rekonden heller. Och det är en rost på den och det är inte en bil som det är inte lönt att hålla på och lägga massa onödig tid. Utan den här ska bara vara en bil som du kan använda för sättestid, ha lite roligt med när snön kommer och sådär. En riktig driftbash. Den här lampan med var ju lite tråkigt med för att den har varit lite tråkig sedan innan. Efter min incident på Mantorp Park, ni som vet att jag krockade in i, vad fan ser man här. Det där får man inte visa på besiktningen. Stopp! Nej, det är sant. Det har varit en liten smäll här med en sugga en gång i tiden. Det var Marie gillar att tjejerna murar. Ja, så den är lite dum nu faktiskt med huven. Men skit i det. Skiten ska användas. Japp, i alla fall så måste jag fixa den. Lampan, sätta dit den igen för den ligger i bilen. På med den fronten igen. På med ryggplåten. Tråkigast av allt, det var att vi hade besiktningstid imorgon. Och nu står vi här och måste byta kyl. Den här bilen har inte kostat så jäkla mycket. Så man vill ju inte hålla på och lägga hur mycket pengar som helst. Och hoppas att inte man behöver byta styrväxel. Inte för att det är så jobbigt på en sån här, men det är ändå skönt att slippa. Och delarna till och med har ju typ börjat bli guld också. Som den här nu är denna bilen skattebefriad med. Och jag menar vissa bilar är så här, men 35 år. Du hittar nog inte en Volvo på Marketplace under 15 000 idag. Nej men precis. Så det känns typ som att det är lite överprisat, men klart det växer ju inte på träd längre dessa bilar. Så kommer någon Volvo Fantast här snart och säger att det är för jävligt att man gör så här med en Volvo. Vi rycker kylan tänker jag. Så vi se. Vi kämpar på. Kämpa på. Ska vi se om man kan få ut den här om den. Första gången vi spelar Volvo. Ja det är det faktiskt. Och folk bara, så här kan du göra istället. Jag kan säga det att det finns en anledning till att jag inte skruvar på de här jävla. Alla säger, det är som att mecka Volvo, det är så enkelt. Och det är det ju. Alltså, det är inte någon... Det är alltid så jävla rostigt. Och det är... Det ser man kan få ut den. Ja, om den sitter... Bara rycka eller? Tycker ju det. Aha, det är inte så lätt. Varför? För att det ser ut så här nere. Oj. Yeah. Den ska ju gå i en skena så här typ. Och så ska du bara kunna... Det är det som de snackar då om att detta är den stora kylen ju. Ja. Den sticker ju ner under balken. Så nu har vi ju troligtvis kört lite. Det har vi ju gjort. Vad fan? Då är det nog bara försöka slita det. Om man blir arg kanske. Oh. Helvete du. Alltså, jag vet inte om man ser att den är så illa som man... Den är lite banan. Banana.
Okej. Det måste vara kofoten som ska fram nu. Vi måste rätta till den. Det är inte fint. Fan, jag som satt dit en tuta här. Ja, jag får väl ta släggan då. Är det nu? Där man kan komma ner med något. Och bara... Jiha! Det var den kylen det. Okej. Komsi. Oj. Den där äcklig mask. Kolla. Jag tänkte att den vill jag inte ha i mitt hår. Jag vill inte ha henne här när jag jobbar. Nåja, ska vi visa här då. Lampa. Har du sett tråget, Matte? Nej, men jag misstänker att det är jävligt billigt. Ja, det är lite buckligt och sådär. Nej, det kommer jag inte dit. Och sen växellådan har fått sig en liten smäll i flänsarna. Den här plattan här ska ju vara rak. Den som man kan se där. Och eftersom att den har legat på... Det har varit det är ju sten kvar här. Jag tror att vi kanske får byta den här styrväxeln. Men det är svårt att säga. Jag måste krypa in lite, men jag gillar inte den där masken. Ta den. Krypa in, men jag ska vara försiktig på masken. Det är så här att... Det är så att vi har en billift. Ja... Volvo förtjänar fan inte billiften mer. Nej, de ska fan inte få förtjäna det. Alltså jag försöker tänka här nu. Den där jävla masken. Den jävla masken. Vad äcklig den är. Den svävar typ. Kolla inte på masken då. Jag kan inte, för den är precis där jag är och jobbar. Nej, men... Ja, det är om vi ska starta den. Hälla i lite servoolja så kan jag titta. Men jag kan inte svara på var exakt. Jag häller i lite och så startar vi den. Så rattar jag lite. Ja. Va? Det gick. Jag står jag bara själv. Ja, men det är... Ja, men det går. Det är lite gott när man... Prova och fylla på lite till. Och så rattar det. För det, helt ärligt, det läcker så mycket så att det är inte lönt. Och vi behöver inte ens starta motorn. Jag har hittat det. Vad? Läcker från ett rör. Okej, är det lösbart eller vad? Ja, det skulle jag tro. Eller? Det skulle jag nog tro. Det är ju trasigt i röret. Det ser ju faktiskt ut som att den läcker från flera håll. Vad tar andra änden vägen och kommer vi åt den? Det är min fundering för idag. Den läcker i alla fall inte bara från kopplingen där uppe i styrväxeln, utan den läcker från andra änden med. Va? Ja, torkar man så ser man det. Så det rinner från båda håll. Jaha. Utöver att kylan gick åt pipan tappade du även styrservern igår efter du hade varit på parkerat på en sten. Röret som går från steering rack typ till styrsnäckan hade pajat. Det var det vi filmade där under. Det var läckte. Så då var vi på Biltema och köpte ett sånt här kit för vi trodde att den storleken skulle finnas. Men det gjorde det inte i den. Detta är någon... Jag vet inte vad fan detta är. Någon svensk historia, M12, N25. M12 eller... Ja, någonting. Det fanns inte i det kitet.
Och det är söndag idag, jag vet det är 13-dagsafton. Finns det inte så mycket affärer som är öppet, så vi får göra en bondalösning eftersom att bilen ska på besiktning. Den här har klarat sig bra, den här änden. Den som är här är helt rundad. Så vi får försöka att svetsa på en M12-mutter på så vi kan dra den med själva muttern sen. Och sen går ju röret i som vanligt. Men eftersom att den är så jävla rundad på den här så ja, vi försöker pila ihop någonting. Vi vet inte om det kommer funka, men vi har inte så mycket att gå på. Det finns inget att förlora i alla fall. Vår kompis hade en styrväxel, men jag tyckte det var synd att plocka isär hela liksom, ja, en komplett för ett rör. Då kan vi lika bra testa. Går det inte så går det inte, men vi har ingenting att förlora. En liten mutter och Biltema, förr hade ju de ett sånt här rör. Ja, det är någon tum, men innan, det de säljer idag är 316, men förr fanns det 2 storlekar och detta är nästa storlek upp. Och det var det vi behövde. Ja, så där hade vi ren tur att vi hade lite kvar faktiskt, för det säljs inte längre på Biltema. Så vi tänker att vi ska testa och svetsa och så antingen går det bra eller så går det åt helvete, men vi kör. Här har vi vårt fina konstverk. En återvunnet. Och svetsat med ny. Vi har återbrukat båda. Vi får se om det håller att dra med, men det tror jag. Det ska inte dras skit. Det skiter ju träden igenom hela framvagnsbalken. Den får ligga utanpå. Det är skitsamma. Ja, det får faktiskt. Så länge den transporterar olja från punkt A till B så är det skitsamma. Jag tror Joken är nöjd också. Jag tror han förväntar sig inte så mycket mer. Den har inte rätt att komma och säga något mer. Så den ska dit. Vi hittade även, eller hittade den. Vår polare hade en kyl också. Den ser mycket rakare ut och förhoppningsvis är den hel också. Så vi ska i med den med, på med röret och sen så är det väl dags att teststarta den och ta en liten runda och se så att styrningen inte är helt åt helvete eller att det är något annat. För vi har inte kört den, vi boxerade ju hem den efter igår. Eftersom att allt kylarvätska åkte ut liksom. Att jag kan visa er mitt nyförvärv. Jag har varit och besiktat precis. Jävlar. Det är en E46 320 Touring. Inget märkvärdigt alls. Polaren hade en Jimmy som har hjälpt lite med E30. Jag skulle sälja den och jag tänkte att det passar bra att jag har en egen vinterbil som aldrig kan köra med Joken. Så vi kan träna tillsammans. Så jag har precis varit och besiktat den. Fick faktiskt bara 2 stycken 2-år. Fokus. Fick 2 stycken 2-år, halvljus fram båda sidorna. Han tyckte att de var glaset var typ repigt och matt, så jag ska polera dem och sen ställa upp dem lite. Och sen fick jag spindelled vänster inre glapp. Jag hoppas att jag bara kan dra åt den. I värsta fall får jag väl byta den, men ja. Jag trodde att det skulle få mycket mer. Eller mycket mer, men någonting mer. Det var ganska enkelt 2. Och jag har typ bara köpt den. Det enda jag gjort är att byta diffbussning på den, för den var helt slut. Och sen släckt lite felkoder. Det var lite på airbag och motorlampan lös. Ja. Inte så mycket för världen. Saknar läppen. Den är på fronten så den ser ju för jävla ful ut framtill. En liten buckla här och lite. Men den duger som vinterbil. Helt klart. Det är en jävla skillnad att köra med delad bakaxel som det är på den här kontra på Joken där.
som är stel axel. Man får mycket mer fart, upplever jag i alla fall, när man kör delad bakaxel. Men det är väl en vanlig sak. Sen tycker jag inte om handbromsen riktigt i den här om man jämför med Volvon. Det känns som att, jag vet inte, det är också nog en vanlig sak. Men nu är den i alla fall besiktad. Jag ska åtgärda tvåorna. Här ser ni lampan. Troligtvis räcker det bara att våtslipa och sen gå över med maskinen med lite Meguiars medel där. Jajamän, jag har kört in bilen och börjat polera lamporna. Så här ser den ut innan. Som ni ser är den ju jävligt dålig. Jag hade ju kunnat kolla på det innan jag åkte in på besiktningen, men jag tänkte inte på det. Så blir den efter. Det jag kört är att jag har kört våtslippapper 800, sen körde jag 1500, 2000 och sen hade vi även ett par sådana här. Och det är 4000, så den körde jag 800, 1500 och 2000 körde jag för hand. Sen gick jag på med maskin och körde av med 4000 bara för att få lite finare yta. Och sen efter det så gick jag på med polermaskin, hård trissa och Meguiars M110. Jävligt bra klipp i den här. Ja, och det tog typ 5 minuter att göra den här lampan. Så jag tänker att jag ska köra på den med. Och sen så är det bara att justera höjden på den. Och sen är det spindelled. Vi har även ett styrvinkelkit som ska på. Så jag vet inte om jag ska sätta på det i samband eller om jag byter till styrleden först. Slippapper tror jag kostar typ 15 spänn styck. Och sen lite polermedel. Ja, så det är billigare än att köpa nya lyktor eller lyktglas som någon skrev. Jag ska polera av den andra och sen så får vi se vad som händer näst. Hej! Så där var båda lamporna polerade och klara för besiktning. Bra mycket bättre än vad det var innan i alla fall. Det är ju lite i glaset här, men det skiter vi. Det är som sagt en vinterbil. Den ska inte kosta någonting. Eller det gör den ju ändå, men den ska kosta så lite som möjligt och den ska bara funka. Nästa steg med den här är ju att försöka fixa styrleden då. Tänker att vi hoppar väl tillbaka till 940 och ser hur det går. Hur det går där. Nu ska vi ta den jäveln. Rör nummer 2. Temp nummer 2. Som ni förstår så vi bytte ju ett rör där under. Snickrar ihop ett själva. Snickrar ihop det själva för Biltema hade ju fel vad heter det? Nippel. Eller stigning på den. Så nu ska jag plocka, jävlar. Ska jag plocka nästa rör. Ska vi se hur fint det här är. Okej, jag kanske behöver det gå under ändå lite. Vet du hur trasigt det var? Ja. Det bröts av här. Inte jag ska visa dig. Den var jättedålig. Den var så dålig så att röret var ju av. Du kan kika på den om du vill så länge. Jag ska försöka rycka upp i alla fall här. Om man kan få upp den på något vis. Så här. Det gjorde ju nästan ingenting att den var rostig nu, för då fick jag ut den lättare. Här har vi en. Ja. Det var inte så konstigt att den var ett läckage här. Det enda som jag tror är att man säger att den är jätterostig. Allt är rostigt på den här bilen. Det bara säger hej, kom och hjälp mig. Men nej, den säger hej, skrota mig. Hej, ja precis, hej, skrota. Ta mig till pressen. Det är ju dock så här att när man sätter sig, eller när man glor ner här så sitter ju denna, exakt här den har gått sönder, sitter det en klamma i framvagnen. Ojsan. I framvagnen sitter en klamma där. Så antagligen när den här har fått sig en smäll så ding, så har den fått ett bryt där, och eftersom att den redan är ganska tunn liksom, eller så har den gått sönder där. Som tur är så har vi skaffat en ny. Vill ni se hur fin den är? Om man har bråttom som mig så vill man ju ha det helst igår. Så att vi åkte till en skrot som hade en ny slang. Skillnaden är att det kostade mer än att köpa den på nätet, men det får man väl överleva. Är det snö ute? Ja, för nu kom snön med, så att nu har vi bråttom. Men det ser ut att vara samma faktiskt. Vill ni skaffa en Volvo och se till att den helst inte är så rostig som den här, för då går allt sönder. Jag vill... Jag kommer undra varför vi lägger så mycket tid på den. Och det är för att den är skattebefriad.
nu. Så den, får vi igenom den i besiktningen så går den i 2. Så det betyder att Den fyller 30. den är ett gammal gubbe nu. Jag hoppas att vi inte får problem med denna på besiktningen för att den är så rostig och jag vill inte byta saker i framvagnen och inte i bakvagnen heller för att det är jätterostigt. Jag vill att de ska titta på den och tänka, stackars lille bilen får kämpa på, vi låter den vara. Och kanske de fattar att det är bara en vinterbil, skitsamma liksom. Nej, jag ska sätta dit den här så får vi se hur det går sen. Matte, du ska ju montera den här med. Men jag ska starta bilen först. Matte ska starta bilen, sen ska vi se om airbagen funkar. Eller SRS-lampan menar jag. Vad sa du? Vi ska inte kolla om den funkar. Nej, det är sant. Det är en dum idé. Då får du ge en liten hjärnskakning kanske. Vi ska se så lampan inte lyser så att vi kan få den igenom bäst. Fortsättning följer. Sanningens ögonblick, vi ska kolla så att det faktiskt är tätt nu. Hoppas. Fan vad bra det ser ut nu. Vänta. Det läcker lite från kopplingen där. Det läcker inte mycket men några droppar fortfarande om den. Okej, vi kan prova igen. Vad bra. Det är nog ingen... Vad sa du? Miljoner. Ja. Så den kan nog sätta på vilket håll som helst. Jaha, pratar ni inte med mig? Jag vet inte. Är det rätt också? Det funkar i alla fall. Så nu ska vi få airbagen till att inte lysa. Och sätta dit den här jacken. Saknas en lampa här efter min lilla olycka. Airbag. Joken återställd efter missödet, eller typ i alla fall. Vi har även satt i originalratten. Fixat tutan. Blinkers fram har vi fått igen. Jättesnyggt tätat och så. Du är så duktig på det där. Bytt kylare som sagt och servoslangen. Så nu är den fit for fight. Så det är skönt. Det är den här dörren vi har lite problem med. Vi kan inte öppna den utifrån. Men det går inifrån. Så det är någonting med det här handtaget igen. Vi har bytt den här jävla dörren en gång. Det hjälpte inte att byta dörren. Det är något. Den är vad heter det? Hemlysen. Hemlyst. Inte hämnd. Det heter Hemlyst. hemsökt. Hemsökt är den. Hemsökt av dörrar. Den är hemsökt, det här bilen. Jag gillar inte det. Vi har även skrivit dit den, vad heter det, innerdörren igen. Vi fick ju med den som ligger bakom det där. Den var ju lite råttäten. Den var väldigt sliten och rälig. Så det är så vi har dragit i lite självborg på vår träinredning här. Så den är med. Det är viktigt, viktigt. Får se hur många som gråter för det. Japp. Men så blev det. Skiter vi i. Sen är det dags för besiktning på den här.
Vi ska hoppa över till E46 nu och fixa länkarmen för jag var och köpte en sån på Biltema. Så nu åker vi. Backa ut här, åbäcket. Lufta servon. Va? Måste lufta servon. Jag luftar den sen. Kanske läsa och backa ut. Yeah, titta fin. Läppen borta med. Fy fan vilken bil. Bilen är uppe på liften. Vi snodde Pierre och Marcus eftersom att vi var S14 uppe på vår lift. Det är denna jag har fått på. Men jag hittade faktiskt på Biltema för... Vad fan kostar den? 500-600 spänn typ. Jag hoppas att det är rätt. Jag slår in mitt regnum i alla fall. Och då tog jag den sista. Så jag tänker att vi byter hela skiten istället. Det är ju bara lossa där. Lossa uppifrån. Och sen tänker jag att vi lossar de två också. Och sen så tar vi det på bänk. För den är bara ipressad i en liten bussning där. Det ser exakt likadant ut på E30. Ja, det var exakt. Det var vänster du... Nej, det var vänster. Som du knäckte till på din. Så... Du kan det här. Ja, du kan det här. Du borde göra det här. Vi ska se här. Ja, jag hade ju mick här. Om den ens ser likadan ut. Jag hoppas det. Left. Det ser väldigt lik ut. Ja, kall som satan här i alla fall. Ja, det ser ut att stämma. Bara droppa huvudet på mig. Hur? Ja. Nu ska vi nog återanvända. Den. Bort. Så. Det är de verktygen vi har använt. Nu är det bara att släppa. Ska gå in och hämta den och bryta här tror jag. Bang. Det går säkert att återanvända den också, men vi märkte när vi skulle dra av den lite att bussningen, gummit började släppa lite. Och jag tänker att en ombesiktning kostar minst typ 250 spänn, så då är det mer värt att köpa. Ett nytt stick ska monteras. Sen är det bara på det igen. Klar. Jag ska in och släcka mina tvåor på måndag om det finns tid. Jag fick ju lamporna som sagt, de är polerade och sen så länkarmen som var bytta. Sen får vi se hur många tvåor Joken får. Du kommer få fler än vad jag har, det lovar jag. Jag lovar att uppdatera er. Det var allt för den här gången. Adjö.